Iterationer är någonting som upprepas. Vi kan kalla dem för iterationer eller slingor eller repetitioner eller i alla fall. Iterationer är den tredje typen av programexekvering som vi kan använda oss av. Med en iteration så väljer du ut ett stycke i din kod som ska itereras, det vill säga utföras flera gånger. Om vi tittar på lite vardagliga exempel på en iteration så, ja, om vi ska ringa till någon så länge ingen svarar så ringer vi igen. Eller om vi ska läsa en bok så länge det finns sidor kvar i boken så läser vi en sida och sedan vänder vi blad. Och om vi ska lyssna på en skiva så lyssnar vi på nästa låt tills dess att skivan är färdiglyssnad. Iterationer finns naturligtvis överallt här i verkligheten och när man ska implementera någonting så är det klart att man behöver använda sig av iterationer då och då också. En iteration innehåller alltid ett villkor. Precis som if-satser och så vidare innehåller ett villkor så innehåller alltid även en iteration ett villkor. Det här villkoret kan man alltid evaluera till sant eller falskt. Och normalt sett är det som så att så länge som det här villkoret evalueras till sant så kommer man då att utföra de instruktionerna som finns i while-loopen eller for-loopen eller vad det nu kan röra sig om. Tre varianter utav dessa iterationer finns det alltså då, eller tre, fyra varianter beroende på hur man ser det. Den första varianten av iteration som vi ska kika på är en while-loop. Man tänker sig att så länge ett visst uttryck är uppfyllt så kommer vi att iterera, och det vill säga utföra vissa saker om och om igen. Do while är en variant av while-loopen. Man kan säga som så att skillnaden mellan en while och en do while-loop är att en do while-loop alltid kommer att utföras minst en gång. Oavsett om man använder while eller do while-loopen så använder man de typerna utav loopar om vi på förhand inte vet hur många gånger något ska itereras. Om vi däremot vet hur många gånger någonting ska itereras, då använder vi en for-loop. For-loopen är en variant där vi säger att det här ska itereras 34 gånger till exempel, och då kommer det att itereras just 34 gånger. Om vi på förhand vet så att säga hur många gånger någonting ska utföras, då använder vi en for-loop. En variant av for-loopen är en for-in-loop, som är en looptyp du använder om du har ett visst antal bestämt element, så kan du då göra någonting för alla element i den här mängden. Vi kommer att kika vidare på hur de där varianterna ser ut strax. Men om vi börjar med while-loopen, så en while-loop är en väldigt vanligt förekommande typ av iteration, och den här är då en bra att använda om man inte på förhand vet hur många gånger något visst ska upprepas. Syntaxen för en while-loop ser vi framför oss här. While ett visst villkor är uppfyllt, utför satser. Till exempel, while counter is less than 100, increment the counter. Så länge räknaren är mindre än 100 så ökar vi räknaren med ett steg. Tänkte vi skulle ta och göra ett litet exempel på en while-loop. Vi tar och startar igång en editor och tittar på ett program som heter 5while.html. Jag tänker mig att jag deklarerar en bokstav och man ska då be användaren att trycka in en bokstav, och så länge man inte trycker in bokstaven Q så får man då fortsätta. För att göra det här så vet ju jag inte på förhand hur många gånger någon kommer att vilja trycka på en bokstav, så en while-loop låter som en bra idé. Uttrycket som jag vill testa på är så länge bokstav inte är ett Q. Så länge bokstaven inte är ett Q så ska vi då upprepa det som finns i det här blocket. Och det som ska upprepas är att vi först ska hämta in en bokstav. Vi säger bokstav är lika med prompt. Och det vi frågar efter är ange en bokstav. Skriv in Q när du har tröttnat.
Skriv Q när du har tröttnat helt enkelt. Vi kan ju för skojs skull ha dubbelfnuttar runt Q också om vi vill det. Eller enkelfnuttar för att få fram det som en bokstav. Men man skriver in Q när man har tröttnat helt enkelt. Det vi ska göra nu är att skriva ut bokstaven på skärmen. Document.write använder vi för att skriva ut bokstäver. Och då kan vi skriva ut en liten radbrytning. Du skrev in... Du skrev in bokstaven och så vad det nu var för bokstav som man skrev in. Det kan vi ju enkelt konkatenera på den här utskriften. Så där. Nu är man klar med det här när den här iterationen är färdig. Det vill säga när man har skrivit ut sin bokstav så kan vi skriva ut en text på skärmen också. Document.write använder vi för utskrifter. Och då kan vi skriva ut någonting i stil med vill du redan sluta. Sådär, vi sparar och vi testar i webbläsaren. Skriv in en bokstav. Vi skriver in bokstaven W. Där, du skriver in bokstaven W. Skriv in en bokstav Q. Nu valde jag att avsluta det här programmet, det var inte meningen. Vi kan väl fortsätta, vi tar och reloadar sidan och kör på en gång till. Vi skriver in bokstaven V. Och ut på skärmen skrivs det, du skriver in bokstaven V, så tar vi nästa bokstav. Och så här kan vi då hålla på. Och det tar ett tag före man tröttnar på det här roliga spelet minsann. Men någon gång måste vi göra det. Så någon gång skriver vi in bokstaven Q. Och det som skrivs ut då är... Vill du redan sluta och vi får inte upp några fler lustiga rutor. På det sättet så kan vi då använda en while-loop.